Som ni anhöriga säkert redan har märkt så har diplomanderna olika färg på sina sjalar. Färgerna representerar de huvudämnen som ingår i examen. Så grönt, företagsekonomi, orange, nationalekonomi och statsvetenskap. Vinrött är informatik och blått är juridik. Diplomen utdelas av GIPS vd och akademiska ledare Agneta Blad. Diplomanderna stannar kvar på scenen per grupp till dess att hela gruppen då har fått sina diplom. Och då blir det en trumpetfanfar och sen kan ni applådera hela gruppen. It's time for the first group of students to receive your diplomas. Please stay on the stage until everyone in the group has got their diplomas. The first subject is business administration. Första ämnet är företagsekonomi. Vi börjar med kandidatexamen i företagsekonomi. Bachelor in Business Administration. Please, Sana Ayubi, Roya Barazegi, please come up and receive your diplomas. Madeleine Bokedal. Cassia Carvalho Cunha. Om ni är snälla och väntar med applåder, annars så tar det himla lång tid det här. Kirill Dementev. Lisa Drescher. Cecilia Emilsson. Emily Erdeljak. Vladimir Gabunia. Ruben González, Per Gårling, Alexander Hagering, Jasmin Hansson, Marcus Hedman, Robin Hedvall, Oscar Heiker Idahl, Ludvig Hjalmarsson, Kim Jakobsson, Hiba Jauni, Sofia Klavebäck. Ni får nog ställa er i två led för att få plats där på scenen. Julia Klemp och Svetlenia Kojomdivia. Nu får ni inte fler applåder. Varsågoda och gå ner. Då går vi över på nästa grupp. Kristine Bobista, Charlotte Lilja, Jakob Lind,
Petter Lindström, Julia Lukashenko, Jonas Magnusson, Anton Murbeck, Tobias Nem, Cao Nguyen, Tuan Nguyen Trong, Frida Nordqvist, Johan Olsson, Antoniva Petrova, Fong Van Thi Khan, Ulte Putzemyte, Rickard Renström, Jane Reinerdal, Benjamin Risom, Therese Skoglund, Marcus Törnblom, Rickard Waller och Amelia Sariprovic. Nu kommer vi över på studenter som har en master i business administration, alltså en masterexamen i företagsekonomi. Och vi börjar med Tobias Ahlstrand, Sara Alavisade, Martin Andersson, Emily Antonsson, Annie Arrhenius, David Axelsson, Erik Bernhardsson, Nicole Bo Asaf, Erik Bäckström, Daniel Karlsson, Julius Chang, Amit Shadary, Samir Chero, Partena Cristoforido, Helena Erstedt, Per Enti, Mikael Falk, Marcus Fransson, Jenny Fredriksson, Samuel Fri, Elina Fridell och Johanna Gustafsson.